Man har hyr första matchen här på Södertälje Arena i motståndarlaget. Hur var det att spela? Jo, det var speciellt. Det är kul att få möta sina gamla kamrater och fortfarande mina vänner. Men det gäller att vara professionell och göra sitt bästa. Jag är jätteglad att vi vann. En speciell match, 10 mot 10 i andra halvlek. Hur var det att spela? Jo, det var stora ytor. Man kunde hålla i bollen och det var det vi gjorde. Så 2-0 skulle vi hålla i, men tyvärr vi slarvade lite och så fick de kontra 2-1 och det gjorde det onödigt spännande. Vad säger du om utvisningssituationerna? Det är som sagt domaren som dömer, men det är vår. Han halkar in i Rynell och så får han rött kort. Jag kan inte säga. Rött kort känns som en domaren dömer. Det känns som ni har bra kontroll i andra halvlek fram tills de får sitt... det kommer plötsligt deras reduceringsmål och sen har de ett rätt bra tryck. Hur var det att avsluta matchen? Jo, det blev som sagt tufft. Vi fick springa sen på slutet för de trycker upp och försöker. Om vi hade varit lite smartare så hade vi kunnat spela ut det. Och tyvärr, man går in i matchen, det är känslor och man vill vinna om man vill så. Det blir som det blev. Såklart skönt med en trepoängare när det behövs förra matchen också. Hur är känslan just nu? Ja, det gäller att ta match för match och en match i taget och försöka vinna varje match. Det är bara så. Sen får vi se hur långt det räcker och vi går ut och för att vinna varje match. Det går bra på bortaplan, det har bra statistik, sämre på hemmaplan. Vad tror du det beror på? Alltså, det är svårt att säga, men det är tråkigt att vi inte kan vinna här på hemmaplan. Alltså, det är frustrerande och man mår dåligt över det. Det gäller bara att få göra 1-0 målet där och sen tror jag släpper det. Brage nu på måndag. Hur känns kroppen och hur känslan inför den matchen? Jag var jätteslita inför den här matchen, men det gällde att hålla ut och göra sitt bästa och försöka så gott det gick. Men det gick bra. Och det gäller att återhämta sig till samma sätt som vi gjorde den här matchen till Brage-matchen.